Välkommen! Välkommen att fira högmässa idag på första söndagen efter trefaldighet med temat Vårt dop. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Idag är en speciell dag då vi tackar av vår domprost Harald Cohen. Idag följer vi andra årgångens textläsningar. Det finns på sidan 1461 till sidan 1462 i psalmboken. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till skattkistan. Skattkistan i Karlstad är en plats dit alla barnfamiljer är varmt välkomna för att hämta kläder när det fattas hemma i garderoben och pengarna tryter. Och skattkistan har öppet tisdagar och torsdagar 11-14 för både hämtning av kläder och inlämning. Genom skattkistan bidrar vi också till att minska konsumtionen och använda kläderna många gånger om. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Av omsorg om varandra får vi tänka på att hålla respektfullt fysiskt avstånd när vi rör oss i kyrkan. Det finns fortfarande ett coronavirus i samhället. Därför vill vi också uppmana er att lämna kvar psalmbok och gudstjänstordning i bänken då ni går. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det försiktigt i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Dagen till ära har jag tagit på mig stolen med händerna på. För jag tycker att händer, det är ju något underbart. Vi jobbar med våra händer, vi skriver på datorn, vi kanske plockar lite i rabatterna. Vi hackar lök, skalar potatis, lagar mat. Och den ena eller andra använder händerna för att hantera med motorsågen eller skruva i gamla bilar. Underbara är de, våra händer, för de kan ju så mycket mer. De kan visa vägen, de kan leta efter något, kanske efter nycklarna i handväskan. De bygger upp och river ner, klappar en katt eller en vän på axeln. Och vi kan tala med våra händer, vi kan säga hej och adjö. Det kan bli knutna, hårda och slå, eller mjuka, öppna och smeka någon annans kind. Händer berör. Händer bär och tappar. Händer håller fast och släpper fri. Våra händer är sammankopplade med våra hjärtan. Så som kärlekspa håller händerna, handen på hjärtat. Vem är det som du bär i ditt hjärta? Vems hand skulle du vilja hålla i nu? Eller någon gång sen? Vems hand är det som du fick släppa? Som du saknar och som dina händer kommer så väl ihåg? Ibland skriver man något viktigt i sin hand. Jag har skrivit andas i min hand idag. Jätteviktigt att inte glömma det. Det gör man när det är verkligen något som är jätteviktigt, som man inte får glömma. För viktigt för att bara skriva det på en lapp där det finns risk att man tappar bort lappen. Och så gör Gud också. Och det är dit jag ville komma i denna inledning för att knyta ihop det med dagens tema som ju är vårt dop. I dopet skrivs vi in i Guds händer. Så viktigt är var och en av oss för Gud. Se, ditt namn är skrivet i mina händer, säger Gud i Jesaja-boken. Våra händer får släppa varandra och ta avsked någon gång. Men så är det inte för mig, säger Gud. I mina händer finns ni alla för evigt. Jag bär er nära mitt hjärta. Inget minne som bleknar, ingen som släpps eller försvinner någonsin. Inte du och inte heller den vars händer du fick släppa någon gång. Alla är vi burna i Guds händer. Så låt oss nu vända oss till vår Gud och ta tag i hans hand när vi ber om förlåtelse tillsammans. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig, möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag dig på vår Herre Jesu Kristi uppdrag. Du är förlåten i Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Låt oss be och tacka. Gud vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss.
Låt oss be dagens bön. Livets Gud, tack för att du genom dopet förenar oss med Kristus i hans död och uppståndelse. Hjälp oss att dag för dag leva i vårt dop och mogna i vår tro. I Jesu namn. Amen. Introduktionen till den gammaltestamentliga läsningen lyder: En förebild för det kristna dopet är händelsen då Gud räddar Israels folk genom vattnet. Vi läser den gammaltestamentliga läsningen ur Andra Moseboken kapitel 14, verserna 21-22. Mose sträckte ut sin hand över havet och Herren drev undan havet med en stark östanvind som blåste hela natten. Så gjorde han havet till torrt land. Vattnet klövs och israeliterna gick torrskodda tvärs igenom havet medan vattnet stod som en vägg på båda sidor. Så lyder Herrens ord. När Jesus döptes i floden Jordan kom den heliga anden ner över honom som en duva. När vi döps är den heliga ande också verksam, säger Paulus i dagens episteltext hämtad ur Titusbrevets tredje kapitel. När Guds, vår frälsares godhet och kärlek till människorna blev uppenbara räddade han oss. Inte därför att vi gjort några rättfärdiga gärningar, utan därför att han är barmhärtig. Och han gjorde det med det bad som återföder och förnyar genom den heliga anden. Genom Jesus Kristus, vår frälsare, har han låtit anden strömma över oss för att vi genom Guds nåd ska bli rättfärdiga och, så som det är vårt hopp, vinna evigt liv. Det är ett ord att lita på. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Upp ur vilda djupa vatten ska vi sjunga. Psalm 386. Thank you.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium som är hämtat från Johannes evangeliets första kapitel. När Johannes såg Jesus komma sa han: "Där är Guds lam som tar bort världens synd. Det är om honom jag har sagt. Efter mig kommer en som går före mig, ty han fanns före mig. Jag kände honom inte. Men för att han ska bli sedd av Israel har jag kommit och döper med vatten." Och Johannes vittnade och sa: "Jag har sett anden komma ner från himlen som en duva och stanna över honom. Jag kände honom inte, men han som sände mig att döpa med vatten sa till mig: den som du ser anden komma ner och stanna över, han är den som döper med helig ande. Jag har sett det och jag har vittnat om att han är Guds utvalda." Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Låt mig få gå tillbaka till år 1957. Närmare bestämt till lördagen den 23 mars 1957. Om ni som är födda före detta datum, vilket är en förutsättning som ni förstår, varit den här dagen i Sundbyberg, ja, närmare bestämt i Sundbybergs prästgård, då hade ni haft möjlighet att vara med på mitt dop. Då hade ni inte bara fått träffa mig, ni hade också fått träffa kyrkoherde Tore Norrby som förrättade dopet. Nu vet jag att det inte är så särskilt många av er som är här på gudstjänsten idag som var med då. Enkelt uträknat är det bara en, och det är min syster. Hon var nämligen med. Hon var 2 år då. Så vill ni veta mer om mitt dop så kan ni ju fråga henne efteråt. Och det är ju så att trots att det var en väldigt speciell dag i mitt liv den 23 mars 1957, så minns jag inte det här tillfället. Jag vet att det har ägt rum. Det är noterat i födelse- och dopboken. Och det finns även något bildbevis från mitt dop. Men jag minns ingenting av vad kyrkoherde Tore Norrby sa, och inte heller hur det såg ut i prästgården där jag döptes. På den tiden var det inte helt ovanligt att man döptes i prästgården. Jag minns inte ens om det sjöngs någon psalm eller så. Och här är jag ju inte unik. Alltså på liknande sätt är det för väldigt, väldigt många människor. De flesta av oss är så unga när vi döps att vi faktiskt inte kommer ihåg det. Några vuxna döps naturligtvis också. Men för oss som döps när vi var små och därför inte minns vårt dop, så är ändå dopet viktigt. För i dopet så förenas vi med Jesus. I en av våra dopsalmer, psalm 69, så sjunger vi: "Glad jag städse vill bekänna, jag är döpt i Jesu namn. Ingen tillflykt är som denna, öppen står min faders famn. Ringa jordens skatter väga mot det ena att få äga, klädd i dopets helga skrud, nåd
och barnaskap hos Gud. De allra flesta av er som är här på vår gudstjänst vet jag är döpta. Och många av er döptes när ni var riktigt små. Och det innebär att inte särskilt många av er har några tydliga minnen från ert dop. Och trots detta så kan det i era liv vara en väldigt viktig dag. För den här vägen genom dopet som Herren Jesus befallt oss att vi ska gå. Gud kan självklart agera på andra sätt. Och det tydligaste exemplet vi har är nog när Jesus lovar den ene rövaren som korsfästes samtidigt med Jesus att han redan den dagen skulle vara med Herren i paradiset. Men det är ändå så att den väg Gud har visat oss, det är via dopet. Det kan vi läsa om. Och det är precis det som vi hörde från förra söndagens slutradier ifrån Matteus evangelisten. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Och lär dem att hålla alla de bud jag har gett er. Och jag är med er alla dagar till tidens slut. Det är alltså på Jesu befallning som vi döper. Och ifrån vår evangelietext idag så hörde vi att det är Johannes döparen som är den som vittnar om Jesus. Och lite tidigare i evangeliet så har Johannes döparen berättat att han är rösten som ropar i öknen, gör vägen rak för Herren, som profeten Jesaja har sagt. Och i vårt textavsnitt berättar Johannes döparen att han har sett anden komma ner och stanna över Jesus, och att Jesus är den som skulle komma och som döper med helig ande. Martin Luther förklarar i Lilla katekesen att det innebär att vi i dopet kommer i gemenskap med den treenige guden och blir medlemmar inte bara i någon församling som exempelvis domkyrkoförsamlingen som vi är i just idag här i kyrkan, utan vi blir medlemmar i Guds egen församling. Alltså i Guds egen församling blir vi medlemmar nu. Och då betyder det också att vi får ta emot några gåvor, så kallade nådegåvor från Gud. Vi får syndernas förlåtelse och vi räddas från det onda till gemenskap med Gud. Inte bara här och nu utan i evighet. Och de här gåvorna, de tillägnar vi oss, de får vi ta del av genom tron på Guds ord och löften. Och det är också så att det inte är vi som agerar i dopet. Och det är inte heller prästen som agerar i dopet, utan det är Gud. Så när jag den där gången döptes i Sundbybergs prästgård, så spelar det egentligen inte så stor roll att jag inte förstår eller kommer ihåg något av det. Och inte heller spelar det någon roll att kyrkoherde Tore Norrby som döpt mig inte vet särskilt mycket om mig då. Och han kan ju dessutom omöjligt veta att ungefär 65 år senare så ska jag stå här idag och predika i domkyrkan. Han följer bara sitt uppdrag som han lovat vid prästvigningen. Och han nämner mig vid namn, och på Jesu Kristi uppdrag så döper han mig i den treenige Gudens namn. Och så med dopet börjar mitt kristna liv. Jag har fått en vattenstämpel som aldrig kommer att försvinna. Som jag kommer att bära resten av mitt liv. Fast just då i den stunden har jag ingen aning om detta. I kyrkans tidning den här veckan så skrev prästen Gunnar Sjöberg att dopet är en livslång omfamning av Guds ande. Alltså vi får ta del vid dopet av en livslång omfamning av Gud. Och dopet har sedan för mig och för alla andra en fortsättning. För det handlar ju om att dagligen leva i sitt dop. Att förstå och leva efter det Jesus sagt att vi ska göra. Och här börjar det naturligtvis bli lite svårt också. När vi är små är det föräldrar, dopfadder och andra vuxna som hjälper oss till detta. Men sen så småningom får vi mer och mer ta eget ansvar.
Förenklat kan vi säga att det handlar om att leva i kärlek till Gud, våra medmänniskor och till skapelsen i sin helhet. Och det här är så också vår kyrkas uppgift. Att döpa människor och att sedan vara till stöd och hjälp så att vi alla kan leva i vårt dop. En stor och viktig uppgift som vi alltid måste ta på allvar. Trefaldighetstiden som vi nu befinner oss i är här till hjälp. En tid då vi söndag efter söndag får goda exempel på hur vi ska leva. Och vi behöver ta del av den här undervisningen som Herren en gång gav till de 12 som följde hon och som sedan förmedlats vidare till oss. Det är en dopundervisning som aldrig tar slut. För Gud är inte färdig med mig och Gud är inte heller färdig med dig. Kanske känns det tröstlöst att vi inte blir helt klara med att leva i vårt dop. Att inte undervisningen faller på plats någon gång så att säga. Men vi kan ju istället tänka att det är fantastiskt att Herren faktiskt inte har tröttnat på oss. Inte gett upp, utan fortsätter att hoppas vi ska bli en aning lite bättre, lite mer kärleksfulla, lite mer aktsamma om varandra, lite mer i harmoni med Guds skapelse. Och förhoppningsvis ska det en dag leda oss så att vi i tacksamhet och förtröstan till Herren kan stämma in i slutorden från psalm 69. När min blick, mitt hjärta brista, vill jag säga i det sista, jag är döpt i Jesu namn. Fader, tag mig i din famn. Amen. Låt oss nu gemensamt få bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud, Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv.
Ska vi avtacka vår domprost för att gå hem. Och nu ber jag Bengt att säga några ord. Ja, jag representerar alltså kyrkorådet. Vi är vice ordförande där. Och för mig är det en jätteära att få stå här idag igen. Jag vet inte om Harald minns det. Jag stod faktiskt här när du började. Och vad skulle du säga ett par ord då? Jag brukar inte vara nervös, men då var jag det. För jag visste inte vad jag skulle säga. Men när Harald kom så hade du stora förväntningar på dig. Och jag vill säga att för vår del så har du infriat alla. Och jag har blivit tillsagd och inte var så långrandig. Men jag måste ändå säga att samarbetet mellan den politiska delen, kyrkorådet i det här fallet, och Harald har i mina ögon fungerat oklanderligt. Vi har väl inte alltid haft samma uppfattningar om allting, men det har alltid gått att diskutera och vi har kommit fram till lösningar. Harald är väldigt lösningsorienterad, vill jag säga. Det vill jag ha sagt. Ja, du börjar med datum, var det? Jag fortsatte lite på datum här. Jag skulle kunna ha varit med på ditt dop, men jag bodde ju inte där då, så att det gick inte. Jag kunde inte komma. Vi ska be att få överlämna en liten blomma till dig. Som jag tror är gömd här. Ja, varför ska man inte vara? Tack. Tack så hemskt mycket. Stort tack. Låt oss be för oss själva, för varandra och för hela vår värld. Och vi ber för Harald. Gud, du som danade honom och hörde Haralds första skrik då han lämnade moderlivet. Du som tog emot honom i dopet och gav honom ditt namn. Du som följt honom genom barndomens och ungdomens år. Hört honom bekräfta sitt dop i konfirmationen. Och som sedan kallat honom till tjänst för ditt rike och prästvigt Harald för snart 40 år sedan. Du som gett honom familj och vänner som älskar och stöttar honom i vardag och fest och följt Harald på karriärens väg. Led honom nu mot pensionens vila och frihet. Genom tid och utrymme för maka, barn och barnbarn, för bilen och båten och allt annat som intresserar honom. Gud, välsigna nu Harald som pensionär och när han slutligen tar sitt sista andetag, öppna då dina portar och välkomna honom in i ditt rike. Gud, du vår Herre och ledsagare, tack för att du hör vår bön. Möter oss med kärlek. Gud, du som föder oss på nytt av vatten och ande och välkomnar oss till ditt rike. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack för glädjen i att vara döpt. Tack för tryggheten i din närhet. Vi ber för alla som har mer att upptäcka av dopets glädje och trygghet. I förbön bär vi fram alla gånger då vi glömt eller tagit avstånd från vårt dop. Låt människor som en gång blivit rörda av din hand få återupptäcka dina gåvor. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vår gemenskap i kyrkan. Du har genom dopet fogat in oss som delar i Kristi kropp. Hjälp oss se hur beroende vi är av varandra, nära och långt borta. Vi ber för alla som runt om i världen är delar av samma kropp
Väck oss till solidaritet med systrar och bröder i tron. Tack för att du hör vår mun och möter oss med kärlek. Herre, hjälp oss att vila hos dig. Tack för att du har gjort oss till dina barn och gett oss goda gåvor. Låt dopet varje dag vara en påminnelse om att du aldrig överger oss och en hjälp att komma ihåg att vi aldrig ska överge dig. Både vila och kraft, inspiration och lust vill vi ta emot ur din hand. Tack för att du hör vår bön. Vi ber för vårt stift, för alla som lever och bor och verkar här. Vi ber för vår biskop och de som fattar beslut. Om din andes vägens ledning, om öppenhet för att gå dina vägar. Vi ber också för vår världsvida kyrka. För de kyrkor och församlingar och medkristna som vi har gemenskap med genom Borgo-gemenskapen. Idag särskilt ber vi för kyrkan i England. Vi ber för vår kyrka i Sverige och speciellt för Visby stift. Vi ber för den evangelikaliska lutherska kyrkan i Danmark och området i Köpenhamn. Tack Gud för att du håller om oss i glädje och sorg i Jesu namn. Amen. Nu ska vi sjunga tillsammans 236.
Öppna era hjärtan för Gud. Låt vår tack till Gud strömma fram. Ja, sannerligen du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är det levande brödet som kommit ned från himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom skall aldrig hungra, och den som tror på honom skall aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Gode och underbare Gud, vi prisar dig för allt vad du gör och vill. Du har skapat oss alla, var och en med sina gåvor. Och vi tackar dig för att du har gett oss den största gåvan av alla, din älskade son Jesus Kristus. Han kom från dig och blev en av oss. Och genom honom blir vi förenade i dig. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: ta och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre, din uppståndelse bekänner vi tills dess du kommer åter i härlighet. Vi ber dig, Gud, sänd din ande över oss och dessa våra gåvor, så att vi när vi äter brödet och dricker vinet tar emot Jesus Kristus. Vi lovar dig nu och alltid. Amen.
Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Kom, nu är allt tillrätt.
Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevare oss till evigt liv. Amen. Låt oss gå i Herrens frid. Låt oss tacka. O Gud, tack för dina gåvor, din kärlek, din förlåtelse, din närhet. Tack för att vi får gå från denna nattvard med din son i våra hjärtan. Hjälp oss att bära hans kärlek vidare. Din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Herren vare tack och lov. Halleluja, halleluja, halleluja. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänd sitt ansikte till er och giv er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn.
Låt oss gå i frid i vår Herre Jesu Kristi namn.